Island. Vilken fantastiskt spännande ö det är. Oerhört dramatisk natur. Väldigt häftig litteratur från vikingatiden och framåt. Och det är där vi befinner oss just nu i vårt studium av litteratur. Förra lektionen så läste vi ju en typ av texter som kommer från Island också, som är anonyma texter, väldigt tidiga dikter tror vi att det är i alla fall. De har återfunnit sin handskrift från 1200-talet som gavs ut under namnet Den poetiska Eddan. Och där finns det en massa olika sorters dikter, gudadikter till exempel. Och till de här gudadikterna hör ju det som vi läste en del ur. Vi läste ur Voluspa som betyder Valans spådom, som är de här framtidsskildringarna av Ragnarök och när världen går under. Men där finns också andra gudasagor som vi inte läste, som mera liknar de antika myterna. Det är roliga berättelser, det är lite sedelärande berättelser och så. Ja, och så finns ju sånt som de här ordspråken som vi läste. Havamal är ju ordspråkssamlingen. Och som sagt, allt det här, det finns i det som kallas för den poetiska Eddan. Och det där är egentligen är det där en liten missuppfattning, därför att ordet Edda, det hör egentligen ihop med något helt annat. På 1200-talet så levde på Island en man som hette Snorre Sturlason, och han var bland annat storbonde, men han var också skald. Och som skald så, eller diktare, så kände han att det var väldigt viktigt att bevara det gamla isländska arvet. Och därför samlade han en massa saker i en bok som han kallade för Eddan. Och Edda betyder ungefär typ farmor eller något sånt där, eller gammal kvinna. Man vet inte riktigt vad det betyder, men man tror att det betyder ungefär historier som min farmor brukade berätta för mig. Och han ville ju bevara det gamla Islands kultur och traditioner. Och den här poetiska Eddan, det var, man trodde först när man hittade den att Snorre hade skrivit det också, men det visar sig att så är det nog inte. Så därför har man den poetiska Eddan med alla de här med berättelser och med Valans spådom och Havamal och vad det är, som är helt anonyma. Och så har man Snorres Edda. Och Snorres Edda, den innehåller en massa olika saker. Först har han en rejäl genomgång av nordiska gudar. Och vill ni ha en liten genomgång av nordiska gudar, om ni inte kommer ihåg själva och inte har googlat er fram, det finns många roliga ställen på nätet där man kan läsa om nordisk mytologi, för nordisk mytologi är ju spännande och innehåller många kul historier. Ni kan läsa i läroboken också, i levande litteratur finns det en sida om nordiska gudar, de viktigaste. Så har man inte koll så kan det vara bra att titta där. Men sen så har han också, beskriver han också väldigt många olika slags versmått, alltså sätt att med rim och rytm skapa mönster. Och det här var någonting som islänningarna verkligen excellerade i. Man kan säga så här, någon har sagt lite, ska man säga, nästan lite ärevördigt, att det är klart att om man nu ska beskriva samma sak, nämligen hur folk har ihjäl varandra så många gånger, då måste man hitta på roliga och olika sätt att göra det så att det blir lite spännande. Och det kunde man verkligen. Slutet i Eddan, där har Snorre Sturlason skrivit en dikt, en jättelång dikt. Den har 102 olika strofer. Och det kanske man inte tycker är så långt om man inte dessutom inser att han har ett versmått för varje strof. Alltså olika versmått. Det fanns många att välja på. Och man använde också väldigt många olika roliga och intressanta bilder för att både för att få läsarna, eller vad ska vi säga, åhörarna att lyssna och vara med på noterna, men också för att skapa variation. Och en väldigt särskild sort som man använder på Island, det kallas för känningar. Det är en sorts fiffig omskrivning för något lite vanligt. Ett exempel är till exempel ordet skepp. Det var ju ofta skepp med historierna. Och då kunde det kallas till exempel för en bränningshingst, alltså en häst som åker över bränningarna. Eller huvudets ädelsten, det är en känning för ögat, och sårstav är en känning för svärd. Det finns massor med känningar, och de här kunde ju med tiden bli ganska svåra att förstå, men så, de förklarar då Snorre i den här boken, i hans Edda.
Men Snorre, han skrev också sagor. Och isländska, på isländska betyder saga berättelse eller historia. Och de isländska sagorna, de är berättelser eller historier om, ofta om släkter och om familjer. Och därför brukar man kalla dem för släktsagor ofta. Det är en sorts släkthistorier. Och de här släkthistorierna, de handlar ofta om olika släkter naturligtvis som står i strid med varann och vad det är som gör att man kommer i strid med varann och hur man till slut reder ut det. Och det är oftast genom att de flesta har ihjäl varann och sådär. Det är mord och blod, men det är också intressanta förvecklingar och det är pålitlighet och det är svek och det är kärlek och det är förtvivlan och ja, det är spännande på hög nivå. Man har ibland liknat den isländska sagan vid de moderna västernfilmerna. Eller egentligen snarare tvärtom förstås, att västernfilmerna har lånat väldigt mycket av den isländska sagan. Och kanske ligger det någonting i att det gamla Island, det som beskrivs i de här släktsagorna, är lite vilda västern. Det är ett på många sätt ensligt och öde land där människor bryter ny mark, där man inte har någon central makt som ser till att det håller ordning och reda, utan det får man minsann klara bäst man kan själv, och man skyddar sig mot inkräktare och man reder ut missförhållanden med grannen på bästa vis, eller på det vis man kan i alla fall. Rätten sitter i spjutspets ände, sa man på Island. Och de här släktsagorna, som är de mest betydelsefulla av de isländska sagorna, de handlar ofta om en släkt eller några personer i en släkt och hur de så att säga bevarar och förvaltar det de har brutit nytt, eller det är sina ägor och områden, och hur de kommer i tvist med andra och hur de här tvisterna löses. Och i de här berättelserna så finns ju då de tysta hjältarna och de starka männen och de trofasta kvinnorna, och det sägs inte onödigt mycket, utan man handlar, och den som hör sagan eller läser berättelsen får själv faktiskt i ganska stor utsträckning tänka ut vad det är folk tänker och känner, för det berättas inte, utan det berättas i korta ordalag vad de säger och vad de gör. Och de säger rätt roliga saker, det får man nog säga. Och de gör en hel del. Och det här ska vi läsa en text, ett avsnitt, ett väldigt berömt avsnitt. När Njal och hans hustru och hans söner omringas hemma av fiender. Läs gärna igenom texten ur Njals saga som finns i antologin, så att du är lite bekant med den till lektionen på onsdag. För då ska vi in och grotta i vilka de här personerna egentligen är och hur vi får reda på det. Vi ses då! Ja, och som vanligt är det ju från Wikimedia Commons jag tagit alla bilderna. Jättefina bilder från Island, eller hur?